MS Medvind är rubriken. 10 hästar startar. Det är 100 meter kvar till start. Startbilen lämnar fältet här i dagens tredje lopp. Varje galopp för 7 Lillen Sisu. Vi har motledningen 3 Valnes Chili. Före rygg 2 Notre Crown. Fram via tredje spår har vi 5 Västerbo Fantast. Invändes som tredje följer 1 LSV Fill. Med i andra spår följer 4 Melby Varitas. Vi har sen på innerspår som fjärde häst 9 Prons. I andra spår följer där 10 Elite Håleryd. 3 Valens Chili i täten under press nu av 5 Västerbo Fantast. 500 meter passeras på 9,5. Då får vi en ny ledare i 5 Västerbo Fantast. Övertar ledningen här dryga 1500 meter till mål. Fullstå i rygg av 3 Valens Chili. Invändes som tredje följer 2 Notre Crown. Först i andra spåren där ser vi 4 Melby Varitas. Har det sin rygg 10 Elite Håleryd. Invändes som fjärde följer ett LSV Phil. Sen följer paret 8 ILX's Daylight. Med sen i andra spår följer 9 Prons. Varvet passeras på 12,9. Avslutar gör 6 Pasco Frontline. 5 Västerbo Fantastiteten. Går ut nu på slutvarvet med 4 Melby Varitas nät på utsidan. Sen följer paret 3 Valnes Chili 10 Elite Håleryd. I det tredje paret invändet följer 2 Notre Crown. I andra spår ser vi 9 Prons. I det fjärde paret invändet 1 LSV Fill. Vi har i andra spår där 8 Alexis Daylight på innerspår avslut. I andra spår 6 Pasco Frontline avslutar gör 8 Alexis Daylight. Vi ser dem ute nu på den sista bort i långsidan med 5 Västerbo Fantastiteten snett på utsidan 4 Melby Vitas. Vi har rygg på ledaren 3 Valnes Chili och vi har med som fjärdes 10 Elite Håleryd har sin rygg 9 Prons. In i slutsvängen 5 Västerbo Fantast närmast följd av 4 Melby Varitas via tredje spår har vi en attackerande 10 Elite Håleryd med rygg följer 9 Prons. Strax ur slutsvängen in på upploppet 5 Västerbo Fantast. Upp som andra häst 10 Elite Håleryd var också i spåren 9 Prons. Inne på upploppet 5 Västerbo Fantast. 10 Elite Håleryd. Vi har dem här mitt på upploppet 5 Västerbo Fantast. 10 Elite Håleryd sida med sida mindre än 100 meter mål. 5 Västerbo Fantast. 10 Elite Håleryd. Vi har på innerspår 5 Västerbo Fantast.